Hur det kommer sig att jag är här och paddlar? Jo, det är därför att jag brukar vara här och paddla när det är Norrviken runt. Och Norrviken runt ingår i någonting som heter Veterankuppen. Det är ett handikappsystem för äldre personer, så att vi tävlar på ungefär samma villkor. 30-åringar, 40-åringar, 50-åringar, 60-åringar, 70-åringar. Vi har en åldersfaktor och det gör att det är intressant att åka på tävlingar och samla så många poäng som möjligt. Och det här är lite grann tradition att åka hit helt enkelt. Jag har haft den här kanottävlingen i, tror jag, omkring 15 år. Och det är lite grann av en säsongsupptakt för kanotsporten, i och med att den går så pass tidigt i maj också. Och loppet är ett lopp som går ett varv i år runt Norrviken. Och den går, för er som är vana att åka skridskor här nere på Norrviken, och det är säkert många Sollentunabor som har gjort, så följer den här kanotbanan väldigt mycket samma bana som skridskobanan. J'ai commencé le kayak il y a maintenant 13 ans et j'essaye de le poursuivre ici en Suède. Je suis là depuis un an et demi et je me suis mis au marathon il y a 5 ans. Je vais essayer d'être en équipe de France encore cette année et de participer au championnat du monde comme l'an dernier. Donc je suis venu ici parce que dans deux semaines j'ai mes courses de sélection en France et ça faisait un bon entraînement deux semaines avant, se confronter aux autres et ça permettait en plus de profiter du soleil, donc c'était très bien. Ja, paddla kanot är en fantastisk fin motionssport och jag rekommenderar verkligen alla ni som har varit nere och åkt skridskor här och komma ner även när isen inte ligger här och prova på att paddla. Vi i Sollentuna kanotsällskap, vi har prova på paddling som är öppet för alla som vill komma ner och prova på mellan 18 och 20 varje vardag, måndag till fredag. Och mellan 13 och 15 lördag och söndag. Så hjärtligt välkomna ner. Ni kommer inte ångra er, det kan jag garantera.